Niklas Gällstedts bild. Lillgatan 15. Det är uppfattat att vi åker dit. Flötkom. Ja, det är uppfattat. Klart slut. Radiokommunikation har sina risker. Samtal kan avlyssnas och utnyttjas för skumma ändamål. Tre sju från 733. Tre sju, kom. Ja, vi befinner oss på Lillgatan 15 och vi har varit upp till lägenheten. Vi kommer inte in och mannen hotar skjuta oss. Så vi behöver således förstärkning och även en hund om den finns tillgänglig, kom. Ja, det är uppfattat. Jag ska försöka få tag på hundpatrullen så får de täcka upp på baksidan. Eftersom vi inte vet om han är beväpnad just nu. Nu är det grönt, nu tar vi ett. Varifrån? 16343, kanal 86. Jag vill till 0153, 86585. Varsågod. Hej Anders, har du kommit någon vart? Vi har ont om tid. Ja, problemet är löst. Jag har gjort en förenkling som gör grejen faktiskt billigare. Ja, det är bra, berätta. Ja, det är svänghjulet. Vi gifter den i zink istället för att svarva den i stål. Ja, då ses vi hos dig om en timme och gör upp en kalkyl. Jag kan inte. Jag går om en kvart. Jag ska träffa min dotter. Ja, men kalkylen. Du kan sänka anbudet till 360 kronor per enhet. Det är bra, Anders. Då tar vi det. Fixa kopior på kalkylen. Låt en veta, men aldrig två. Vad tre veta, vet världen. Rymden ovanför oss är inte så tom som den ser ut. Där finns ett nätverk av signaler och ljudvågor. En intensiv telekommunikation genom luften som ständigt avlyssnas. Vi ser två signalspaningsflygplan på nordsydliga banor Östergotland. Det ena ligger här, fart 700 km i timmen. Lite längre söderut ligger det andra som går lite långsammare. Kapten Marklund. Hej, Börje Svensson, Materielverket. Pratar du? Ja, känner det. Hör du, det är fullt upp. Hur har vi det själv? Ja, det är mycket att stå i här också. Hör du, nu är det dags. I nästa vecka så kommer vi materialen som ni hade beställt. Jaha, vilken materiel tänker du på då? Ja, det kommer nog länkutrustningen till anläggningen. Ett ögonblick att du ska se efter det, vilket tidsnummer det var på beställningen. 83-11. Ja, det stämmer det. När tänker ni komma då? Hör du, vi kommer på torsdag vid 9-tiden, om det passar. Ja, jag tror att vi ska titta här. Ja, det går utmärkt. Kan vi träffas vid vägskälet i Åkerby klockan 9? Ja, det passar fint då. Som du vet så ligger ju anläggningen i berg och det är ungefär en mil dit. Och jag måste nog vara med som vägvisare så att vi hittar fram. Vi kommer i en civil lastbil med släp. Okej, vi säger så. Hej så länge då. Utomstående lyssnar på oss och vill skaffa sig informationer. De lyssnar bort på båtar, via flygplan, ja också via satelliter som rör sig i banor över vårt land. Och radband av signalspanings- och pejlstationer följer svensk militär och civil radio och radiolänktrafik. Signalspaning pågår ständigt mot vårt land, dygnet runt. Det är teleteknikens utveckling som har tusenfaldigat möjligheterna att skaffa sig underrättelsematerial. Men de här tekniska möjligheterna betyder inte att det mera gammeldags spioneriet ställs i skamvrån. Tvärtom. I vårt land, liksom på andra håll,
opererar spioner för att samla in uppgifter. Upplysningar som de sedan med diverse finter och knep lämnar över till sina uppdragsgivare. Jag har tagit fram en tidskrift här som jag tänker söka pusselbitar ur som kan vara av intresse för mitt land. Det är så att det här med agenter och spioner, det är ingenting som är nytt för vår tid. Utan det kan man spåra långt, långt tillbaks i historien. Det är väl det att tekniken och sättet att utföra det har förändrats från århundrade till århundrade. Brevet till drottning Kristina skrevs i mitten av 1600-talet av fältherren Lennart Torstensson. Brevet skickades från Tyskland och skulle alltså transporteras lång väg. Det var stor risk att det kunde hamna i orätta händer, så Torstensson skrev ner viktiga upplysningar med hemlig skrift, ett sifferskiffer. Konsten att skriva hemlig skrift, kryptera som det heter, är mycket gammal. Forskarna gissar på omkring 3000 år. Bland de här runraderna finns en hemlig text inristad. Det är vårt lands äldsta kända skiffer, ristat på runstenen i Östergötland. Texten innehåller förmodligen en besvärjelse och den måste hållas hemlig, annars förlorar den sin kraft, sin magi. När vi skickade ut vårt papper här för ett par veckor sedan om sammanträdet i september, då gjorde vi en tavla. Vi skrev där sammanträde med ledningsgruppen den 11 september. Men den 11/9, det är en lördag. Vad säger du? Ja, så har vi skrivit. Det var ju pinsamt. Är det någon som har någon almanacka, där får vi kolla. Ja, jag har en almanacka här. Det var i september den 11 som jag hade tänkt det där. 11 är en lördag. Och jag har gjort ett förslag här till en fjärrskriftsmeddelande som vi ska skicka ut så fort som möjligt till allihopa. Rubriken Övning Brunte 1983 05 16 till 20, och så texten ändring till den här rubricerade skrivelsen: ledningssammanträdet äger rum 82 09 10, ej som angivits 09 11. Men kan man nå alla de här på telex? Ja, alla berörda kan nås med fjärrskrift, och det här är ju inga hemligheter, så jag har föreslagit att gå som SG4 det här. Ja. Ett litet lastfartyg på vägen om svenskt farvatten. Lastfartyg. Ett kombinerat last- och signalspaningsfartyg med en kvalificerad mottagarutrustning inombords. När meddelandet om övningen Brunte sänds ut i klartext, SG4 betyder klartext, så fångas det upp av fartygets telefoner. Det här är en upplysning som det kan löna sig att skicka vidare till en central för bearbetning och arkivering. Många länder, speciellt stormakterna, har en enorm teknisk utrustning för att på olika sätt bearbeta insamlat material. I det här fallet var det lätt. En översättning talar om att en övning Brunte ska hållas vid en viss angiven tidpunkt. Och genom att tolka förkortningarna på sändlistan kan man räkna ut vilka enheter som ska delta i övningen. Den obehöriga har fått den första pusselbiten. Nästa skulle komma från en till synes helt vanlig arbetsplats.
En privat firma har anlitats för att bygga kanonvärn någonstans längs kusten. Arbetet pågår på olika platser samtidigt och byggledningen använder sig därför av walkie-talkie för att hålla kontakten med de olika arbetsplatserna. Okej, då fixar du armén. Ja, det är Andersson. Ingjutningsgodset till LV-pjäsen kom inte till dig i Ås förrän imorgon bitti, så du kan inte gjuta idag. Ja, då avbeställer du betongen. Okej. Det verkar väl i och för sig inte så alarmerande. En platsangivelse. Och att ett bygge pågår. Men inte vilket slags bygge. Det skulle löna sig att fortsätta att lyssna. Och då ordnar du då att det här fixas? Ja, det är bra. Hej, tack. Hej. Du får vänta ett tag. Jag är här. Du, jag har just fått ett meddelande här att de ska köra en övning Brunte. Och då ska de förevisa det här värnet. Och det kommer att innebära att vi får jobba övertid när man vill. Vi håller just på att ta ner kanonen. Han kommer upp till dig sen. Slut. Nu börjar pusselbitarna passa ihop. Den obehörige vet nu att en övning Brunte ska genomföras. Vilka enheter som ska ingå, var och när övningen ska äga rum. Och som extra krydda att kanonvärn byggs på ett angivet ställe. Representanter från FMV ska ju studera teleinstallationer under övning Brunte som vi har diskuterat tidigare. Ja. Och jag har här skrivit ett förslag till inbjudan som jag tänkte att vi ska ta och titta på tillsammans. Jaha. Är du säker på att värnen är färdiga till den 13 maj? Som du har skrivit här. Ja, jag har varit i kontakt med arbetsplatschefen och han garanterar att det är klart till 13.50. Ja, då får vi tro på det. Och sen måste vi ha en signalskyddsgrad på det här förstås. Ja, just det. Jag tyckte att vi skulle ta och diskutera det tillsammans. Antingen ska vi ha ett eller två på det här. Ja, det här tycker jag räcker med två, för övningen är ju redan en månad. Ja, just det. Så jag tycker vi sätter dit en två. Signalskyddsgrad 1 eller 2 innebär att ett meddelande måste överlämnas till specialister för kryptering innan det får sändas. Övningen Brunte var hemligstämplad och all skriftväxling skulle därför ha krypterats i likhet med den här inbjudan. Men övningen hade ju förstås ändå till slut avslöjats genom arbetsledarens samtal per radio. Lindqvist, du, jag har just fått ett meddelande här att de ska köra en övning Brunte och då ska de förevisa det här värdet. Och det kommer att innebära att de kommer in. Resultatet blir att den obehörige kan rikta in en effektiv signalspaning mot det område där övningen Brunte äger rum. S.H. David 401, kom. S.H. David 401, kom. Jag följer den militära transporten av bandvagnar fram till flygfältet i Valla. Jag återkommer om det blir några stockningar i trafiken. Det här var väl ingen god bit för en lyssnande makt. Men det är en information som kan störa övningen. Den ger en tänkt fiende. En upplysning om den egna styrkans marschväg. I en krigssituation kan varje sådan upplysning bli farlig. För att inte säga livsfarlig.
Jag kommer återigen att tänka på de kloka orden i den fornnordiska sagan Havamal. Egentligen det är en fin sammanfattning av vad orden signalskydd och signaldisciplin innebär. Låt en veta, men aldrig två. Vad tre veta, vet världen. Som gör grejen faktiskt billigare. Ja, det är bra, berätta. Ja, det är svänghjulet. Vi gjuter den i zink istället för svarvaren i stål. Ja, då ses vi hos dig om en timme och gör upp en kalkyl. Jag kan inte. Jag går om en kvart. Jag ska träffa min dotter. Ja, men kalkylen. Du kan sänka anbudet till 360 kronor per enhet. Det är bra, Anders. Då tar vi det. Fixa kopior på kalkylen. Varifrån? 16343. Kanal 86. Jag vill till 0153 86585. Varsågod. Hej Anders, har du kommit någon vart? Vi har ont om tid. Ja, problemet är löst. Jag har gjort en Klass Hjälstedts bil. Lillgatan 15. Det är uppfattat, vi åker dit. Slutgång. Ja, det är uppfattat. Klart slut. Radiokommunikation har sina risker. Samtal kan avlyssnas och utnyttjas för skumma ändamål. Tre sju från 733. Tre sju, kom. Ja, vi... Låt en veta, men aldrig två. Vad tre veta, vet världen. Rymden ovanför oss är inte så tom som den ser ut. Där finns ett nätverk av signaler och ljudvågor. En intensiv telekommunikation genom luften som ständigt avlyssnas. Vi befinner oss på Lillgatan 15 och vi har varit upp till lägenheten. Men vi kommer inte in och mannen hotar skjuta oss. Så vi behöver således förstärkning och även en hund om den finns tillgänglig. Kom. Ja, det är uppfattat. Jag ska försöka få tag på hundpatrullen så får de täcka upp på baksidan. Eftersom vi inte vet om han är beväpnad just nu. Nu är det grönt, nu tar vi ett.